Ja, vi står här på Business Arena Uppsala tillsammans med Fredrik Viridenius, vd på Vasakronan. Tänkte höra lite grann, Vasakronan, vad har ni för engagemang och planer för den här staden? Alltså, Uppsala är en jätteviktig region för oss. Vi finns mycket i centrala lägen, mycket kontorhandel, och vi har också stora innehav kring Uppsala Science Park som vi just nu också då bygger nytt och utvecklar hela den stadsdelen på ett väldigt positivt sätt. Så att Uppsala är viktigt för oss, och tomgångarna här tycker jag på Business Arena känns väldigt, väldigt positivt. Det känns som vi har ett stort engagemang från stan, och det är väldigt viktigt liksom när man kommer och investerar. Ja, precis. Hur tycker du fungerar tillsammans med kommun och tankar om tillväxt och eran roll i det hela? Alltså, kommunen växer väldigt snabbt och de är väldigt ambitiösa. Alltså, de råder en viss form av växtverk, och det går de själva ut och säger att man ibland har svårt att hinna med. Det jag tycker är väldigt positivt med Uppsala, det är att man har en väldig kontinuitet politiskt. Även om man byter hela tiden, liksom skiftar nästan vid varje val, så känns det som att det finns en kontinuitet och en bra samarbete och en bra dialog med tjänstemännen. Så vi upplever ändå att det finns en öppenhet som vi faktiskt inte möter i så väldigt många andra kommuner som vi är i. Och så att då har man större fördragsmöjlighet om det hänger upp sig med en detaljplan eller om det blir svårt att komma fram med något projekt. Så vi känner att vi har väldigt bra dialog med liksom de som sitter på makten, både politiker och tjänstemän. Innebär det att man kan tänka lite mer långsiktigt i en stad som Uppsala när man har den backningen? Nej, men absolut är det så. Alltså, ska man investera i en stad och en marknad, så är det ju liksom, dels ska det finnas ekonomiska förutsättningar för att göra det, men sen måste man känna sig välkommen. Man måste också känna liksom att här finns det en tydlig strategi från politisk håll som håller över tid. Och det tycker jag vi har i Uppsala. Jag tycker fördelen med Uppsala, det är en tillräckligt stor stad för att man ska liksom kunna jobba med kontor och arbetsplats och stadsutveckling. Samtidigt så är den inte större än att man ligger väldigt nära liksom de som bestämmer och hur staden styrs. Ja, man har ju sett att det skiljer sig lite från kommun och regeringshåll när det gäller att lyckas bilda ett styre. Men när vi har det här läget, påverkar det någonting på kommunal nivå, tycker du? Alltså, det känns ju inte som, jag tycker på kommunal nivå är man ju väldigt mycket duktigare att hitta pragmatiska lösningar. Och där blir det ju mer liksom, vad är de viktiga frågorna som ska göras nu kommande 4 år, och vilka politiska partier är beredda att stötta det. Och då blir det ju lite okonventionella lösningar som jag tycker är väldigt bra. Och det är ju så när vi är ute och träffar, jobbar i kommunerna, man känner ju inte alltid av faktiskt liksom vilken politik, vilken färg det är på politikerna man träffar. Utan det är liksom andra saker som spelar in. Det är på riksplanet däremot så finns det de här låsningarna som då naturligtvis inte är bra för Sverige, men jag tror inte det påverkar egentligen Uppsalas utveckling i det korta perspektivet. Man tar önskemål då för egen del, om man tar riksplanet, kopplingen till Stockholm, infrastruktur och sådär. Vad skulle ni önska er från Vasakronan? Ja, det som är väldigt positivt är ju beslutet om fyrspår mellan Stockholm och Uppsala, som vi förhoppningsvis ska på plats någon gång 2029, som man säger. Och det är en rejäl utmaning, men det är jätteviktigt att få det. Men sen har ju Uppsala en fantastisk läge med närheten till Arlanda. Och som vi har pratat om här på Business Arena, det är ju så att Stockholm växer väldigt snabbt. Är det en fördel eller en nackdel för Uppsala? Det är ju helt klart en fördel. Uppsala har jättemycket nytta av att Stockholm växer. Det kommer överfekt, men samtidigt så måste man då ha en egen identitet naturligtvis för att locka hit företag.